nu har jag tagit en dusch och jag ska sminka mig och torka håret eftersom att jag ska till jobbet. Jag brukar inte torka håret efter att jag har klippt det för att topparna inte ska bli dåliga. Men jag måste det eftersom det är kallt ute. Så det kan vara bra, men jag har en värmeskydd som jag använder innan jag ska torka håret. Så jag använder GHD värmeskydd och det hjälper verkligen till att skydda håret mot värme då. Så nu är det bara att blåsa håret. Nu är jag på väg till jobbet. Jag har ett korttidspass idag. Jag börjar 3 och slutar 7. Det är bra när det är så här ramadan att det är kort tid. Men också att man kan tänka på något annat. För när man är hemma så kan jag ibland få så här illamående och så vidare innan iftar. Men nu på väg till jobbet. Köra 4 timmar. Och sen är det bara att komma hem och sen är det iftar om några minuter typ. Dock är det jättekallt. Ja, klockan är typ 8. Jag har slutat jobbet. Jag har köpt glass på Pressbyrån eftersom det är halva priset som många av er kanske vet.
som jag då ska äta till iftar ikväll. Eller efter iftar. Det är väldigt kallt ute kan jag säga. Men det är ändå skönt att det inte är liksom varmt och kvavt och fuktigt. Och jag gillar när det är liksom så här kyla. När man inte så här fryser ihjäl eller svettas ihjäl. Nu ska jag upp för trapporna. Men det har varit en ganska bra dag på jobbet. Det var bara 4 timmar så. Inte så jättemycket. Ikväll ska vi äta mat från igår. För vi har mycket mat från igår. Och ni har redan sett vad det var för meny. Om ni har kollat gårdagen. Det är så fin utsikt här bak. Som ni ser. Ja, ja, jag är i alla fall hemma. Vi ska bara tillaga lite kyckling. Så här KFC-kyckling. För det är inte så mycket kvar. Jag åt typ allt. För det var så gott. Men nu är jag snart hemma. Jag har typ glass i fickan. Och så har jag glass i... Och så har jag glass i väskan också. För det känns onödigt att köpa påse när det kostar 5 kronor för bara glass. Men ja. Så nu så har jag tänkt att göra armträning som jag gjorde i föregående video där ni kan kolla. Annars kan jag länka i beskrivningen också ifall ni vill göra det. Idag är det andra dagen som jag gör denna video. Så då tänkte jag att ni kan också få hänga med och kolla lite hur jag gör. Då ska jag bara börja och det tar bara 8. Videon är 9 minuter men med 10 sekunders pauser så blir det bara 8 minuter. Och 8 minuter och det tar så fort så att man inte förstår. Då kan vi bara börja med träningen. Den här videon har dessutom fått 74 miljoner tittare. Eller visningar, vilket är jättebra. Så nu kör vi! Men det är jättebra att det gör det. Det var inte heller lätt.
avslutar jag denna video här. Jag hoppas att ni tyckte att det var kul att få ha en vlogg på svenska istället för turkiska. Och det är något som ni hade önskat också. Och det här är min andra video faktiskt som jag spelade in på svenska på den här kanalen. Jag tyckte det var roligt, det var annorlunda. Om ni vill ha fler videor på svenska, alltså vloggar, så kan ni jättegärna kommentera det så att jag vet om det. Imorgon kommer det vara en rolig dag, för på morgonen, eller klockan 9:30, så ska min kompis gifta sig och hon bor i Tyskland. Och då tänker ni kanske, ja, men hur ska du vara med? Hon har skickat en Zoom-länk som jag ska delta via min dator. Så det är fler som kommer att delta och kolla på. Så det kommer vara jättekul, så jag kommer få filma det också, så ni kommer få se. Och det kommer vara något nytt också liksom under pandemin. Då avslutar jag denna video här. Tack för att ni har kollat. Vi ses i en ny video imorgon. Sköt om er. Ha det så bra. Hej då.